Ja, men så är det Örjan Kihlström med vinnarcirkeln. Grattis Örjan. Tack, tack. Vad tyckte du om Ready Tonight? Han var jättefin. Fick ett fint lopp i och för sig då, men avgjorde verkligen på snyggt sätt. Det var ju ingen dålig häst han slog heller, så att det var riktigt bra. Nej, Santos de Castella har visat fin form. Vad kände du när du satt där bakom? Ja, min häst kändes ju kändes fin. Han var inte direkt så jättepigg under vägen. Han var liksom lite lagom småflegmatisk då. Santos de Castella har man ju stor respekt för, men ja, på upploppet så avgjorde han ju på, som sagt, på väldigt bra sätt. Kände du det tidigt på upploppet att han hade de där krafterna? Rätt så tidigt på upploppet när jag började köra ordentligt på honom så svarade han ju väldigt bra.